Nu fortsätter vi här på huvudgatan i Leskovac. Karnevals kväll ikväll. Den osagande 9 juli 2014. Verkar som det man väntar på att aktiviteten ska påbörjas. Den här vägen, huvudvägen, har stängts av för gåtrafik. Väldigt skönt och behagligt väder ikväll. Och här står det Leskovacki Kulturni. Leskovacki Kulturni Center. Leskovacki Kulturcenter. Vi låter kameran gå en stund. Fångar upp folkvimlet. Ser ut som det kommer regna här, tror jag. Det blåser. Rakt över gatan har vi en av deras nattklubbar. Café ABC. Thank you.
Ja, här har vi en skylt. ...20:37 klockan. Och 26 grader. Nu ska jag försöka hitta en bankomat. Där är en liten hund som är ute och promenerar för sig själv. Big Dead Grip, det var ett roligt namn. Ja, jag tänkte jag sluta strax här och gå vidare. Inspelningen gjorde i Leskovac, Serbien, forna Jugoslavien. En onsdag kväll den 9 juli år 2014 av Gagarin. Klart slut.